Vi är långt ut i vildmarken. Fattar du vad vi egentligen är ute på? Mitt i nowhere. Med de största fiskeprofilerna. Nu var jag. Fin. Fin. Och de coolaste utmaningarna. Jag kommer inte orka! Ja, det här är helt insane. Så det är så här jag blir gisslan, Erik. Det här är livet! Mitt i vildmarken, får gå och jaga gäddor. Gilla kan vi göra när vi är där. Och det är nog ganska snart, det känns som. Det är väldigt tidig morgon långt upp i norra Sverige. Och teamen njuter av det sista lugnet de kommer ha den närmsta tiden. Det är ju många som bara vill ha full kontroll i sina liv. Men jag njuter av det okända. Det är dags för nya utmaningar och helt nya äventyr. Jag är just nu på väg till teamen för att dela ut deras första uppdrag. Och de är i vanlig ordning helt ovetande om vad som händer och när det händer. För det här är Challenge Unknown. Nu kör vi! Okej. Let's rock and roll. Let's rock and roll. Välkomna till Challenge Unknown. I det här kuvertet har ni en packlista på grejer som ni ska ta med er. Ni har 10 minuter på er att packa era prylar. Hoppa in i våra bilar med ögonbindel. Och eran tid den kommer börja 5, 4, nu. Kom igen nu. Nu kör vi, grabbar. Packlista, hov, mätbräda, Tänger för avkrokning, en fiskare som är beten för gädda, abborre och ärfisk, hyttbete. bra kläder, portabelt ekolod och batteri, badare, sovsäck, flytväst. Det där är typ allt jag har förutom fiskegrejer. Ja. Vi har 2 Kodiak som står preppade med båtar på taket. Och i baksätet ligger varsin ögonbindel. Lagen behöver nu få med sig allt som behövs för ett äventyr i vildmarken. Jo, det här ska bli jäkligt kul. Jag har inte en aning om vad vi ska göra. Men det kommer bli asfett. Man blir lite tilt i hjärnan. Det är väl det som är meningen. Här är okej. Ta våra 2 gäddspön. Ja. Kaos. Jag hämtar... Hinner vi det? Ja, jag fixar det nu i så fall. Behöver vi ha ekoloden i våran bil? Har vi glömt något? Och väntar oss. Vi har ingen aning. Det här är första gången. Och jag hoppas sista gången. Du vet, jag blir så jävla åksjuk när jag inte sitter fram eller kör. Så att det här kan gå hur som helst alltså. Den som sitter framför mig, den kan få en surprise alltså. Det här är out of comfort zone alltså. Här grabbar, har ni varsin ögonbindel? Ja, det här är helt insane. Så det är så här jag blir gisslan, Erik. Ja. 1 timme bort ligger ett öde grustag som är vårt nästa stopp. Här väntar nya överraskningar för lagen, om de nu tar sig dit. Fy fan, jag har varit så åksjuk. Så jag var lite litet bad. Bara vi inte blir sen nu. Vi tappar tid mot andra teamet, men det var det här. Nej, kom igen nu grabbar. Ja, vart är du? Här. Fan, är ni redo eller? Ja. Fan. Alltså, vi är Ser här. du ingenting eller? Jag håller upp min näve. Ja. Vad händer? Så. Shit. Skönt. Stå upp lite, eller hur? Ja, nu snurrar det mycket. Och det är inte det enda som snurrar just nu i magen. Men... Hit. Men då så är det så här, då kan ni faktiskt ta över era ögonbindlar och börja hissa av båtarna från taket.
Här kommer han! Kolla där, kolla där. Där är landningssajten. Båtarna ska av! Båtarna ska av, nu kör vi av båtarna. Det här är helt absurt. Jag hoppas verkligen att den kommer hämta upp oss och ta oss på något sjukt äventyr alltså. Kom igen nu grabbar, va? Woho! Så jävla laddad. Ja, nu kör vi. För fan. Helikoptern har lyft och vi är på väg mot orörd vildmark. Här kommer lagen få uppleva något som de aldrig tidigare gjort. Den här tävlingen den pågår under 2 dagar och vägen till vinst kommer gå genom att fånga 3 riktigt stora gäddor per dag. Utöver gäddor kommer utmaningar att delas ut och här kan lagen vinna extra poäng i form av centimetrar. Utmaningarna är hemliga för alla utom mig fram tills att de delas ut. Ja, vad händer? Ja, fy fan vad ballt. Vi har precis alltså flygit ut i vildmarken. Fantastisk miljö. Alltså kolla vilken världens finaste sjö. Kom fram till ingenstans. Ja, ingen har doppat ett drag här någonsin. Ja, mest roligt. Så nu jäklar liksom. Vi vet ju inte vad vi ska göra men det ser ju jäddigt ut där. Bara kör ner lite till. Sten, sax, påse, vem som får vilken båt. Vi kommer vinna 100%. Jag kan ett trick som gör att man alltid vinner på sten, sax, påse. Jag ska berätta för dig när jag vunnit. Är det bästa 3 eller bara en? Bara en gång vi visar. Vi gör så här 1, 2, 3 så visar vi, okej? Ja, okej. 1, 2, 3. Anledningen till varför jag vann, det är därför att Rappala-teamet, de är aggressiva, de är kaxiga, de väljer saxen eller stenen. Men den som är en taktiker, han tar påsen och läser dem innan de har gjort sitt slag. Nu kör vi! Vi tar toppen. Det där såg ni inte grabbar. På med social map. Ja, jag tänkte på det säga. Vi har satt lagen i en av Sveriges absolut coolaste gäddsjöar. Här gäller det att fånga 3 riktigt långa gäddor och förutom det ska de klara av några tuffa utmaningar. De ska tälja ett bete och fånga en fisk på den. Fånga en fisk på ytbete. Fånga en abborre. Och sist men inte minst, fånga en ädelfisk från land i andra delen av sjön. Här är vi strömsträckan. Där kommer vi kunna ta öring, harr. Vi har ju allting där med oss. Utloppet här, ser hur hett ut som helst. Ja, det är det. Vi börjar med att fånga några gäddor tycker jag. Och så snackar vi. Släpp ut oss här bara så tycker jag att vi kör. Det här är ju inloppet. Ja. Det är alltid den hetaste zonen. Var det en karta där med? Ja. Ja. Vi går ut här tycker jag bara så börjar vi. Vi tar inloppet. Vi ser vad som händer. Det är bara ut. Då kör vi. Ja. Vi kör. Fan vad ball. Kom igen, nu måste vi fiska gädda. Skitbra. Nu kör vi. Aldrig fiskat gädda på ett sånt här ställe. Det här är helt nytt för mig. Men jag tror jag talar för de flesta. Vem brukar ta en båt under helikoptern och sticka 5 mil ut i skogen? Det är inget man bara gör. Jag känner på mig att det kommer bara säga kaboom här snart alltså. Det handlar bara om att få lite känsla för vad vi ska hitta på tror jag. Så kommer det här lösa sig. Och där hade den. Jag hade den. Jag hade den. Jag har den. Har du en? Eller har jag gräs? Och jag? Nej, jag måste ha en liten gädda, men en liten. Jag har en liten gädda. Sjukt. Jag har en liten gädda, Erik. Alltså. Ta fram hoven. Ja, jag har den här.
Snyggt! Första kastet. Nästan. Ja, det var in mot den där vassruggen, smack. Du kan bara köra Erik så löser jag det här själv. Ja, jag är så uppe i varv nu. Rot, kastar jankar, samtidigt som jag kastar jankar får Tobbe första fisken. Du körde McPike va? Ja, precis. Alltså kolla vad coolt. Rätt ut i skogen, första kastet, 80 centimeter. Jag är helt säker. Det här, det är bara början. Nu tar vi en till. Det är nästan fusk att sätta på en hedlig Motor Oil McPike. Det är liksom bread and butter i gäddfisket. Är gädda där, ja, ni kommer få hugg. Så det här betet är ju verkligen aldrig fel val. Jag börjar med en Whitefish Shad. Ett rätt stort bete, shallow-riggat. Det är ju bara 1,2 meter här. Det har varit liksom sjukt mycket vegetation hela vägen. Sen kom det som en kant liksom där det slutade. Så ligger vi precis i utkanten. Men alltså kolla landskapet alltså. Det är en tavla framför oss liksom. Alltså ser du bara vilken jävla, alltså coolt överlag liksom. Bara mitt i nowhere. Alltså, fattar du vilket jävla, alltså, vad vi egentligen är ute på? Du vet, det här har de aldrig någonsin haft möjlighet och chansen till att göra annars. Alltså... Jo, det som var markerat Erik, det var ju markerat neråt med en strömsträcka i sjöns utlopp. Där borta eller? Nej, nedströms. Ja. Det är ju liksom ett potentiellt ädelfiskhak. Det är bara att vi ska ta oss dit. Ja, precis. Det är det. Det är en lång rutt. Det kommer ta tid. Där, jag hade den. Där, jag hade den igen. Jag hade den igen. Shit vad de strikar. Där jag har den. Snyggt. De här gäddorna har inte sett drag. Det är lugnt, jag tar den här. Jag tar den här själv. Alltså. Här vill vi inte ödsla tid på hovtrassel. Då kör vi det klassiska 80-talsgreppet. Tar dem över nacken. Däremot är det ingen hammare i huvudet på han utan 1,74. Och så får han gå tillbaks. Det var en raritet i Norrland för, men de har faktiskt börjat släppa tillbaks de här också. Annars är det ju vanligt att man spikar upp dem på en vägg, låter dem torka i vårsolen. Så blir de hundmat. Men du vet, jag kastade rätt ut för jag var trött på att fastna i gräset liksom. Ja, just det, jag måste rapportera 74. Ja, men jag bara flyttar på mig lite. Kalla och hårda vindar gör det inte enkelt när 3 personer ska samsas om platsen i de här lätta båtarna. I andra änden av sjön, rakt upp emot vinden, där lockar stiltje och utlopp. Men är det värt investeringen? Vad säger du? Ska vi ro? Ja, det är frågan om vi ska åka upp och köra högst upp. Ja. Och så köra utmaningar där också. Men det är ju det att gäddorna är värt så jävla mycket. Men där uppe ser det så jäkla häftigt också liksom. Och där är det ju mer vindskyddat egentligen. Alltså det är ju inte säkert de följer med vinden här. Jag tror att det är uppgrumlat av blåsten. Ja, det kan nog till och med bli en nackdel. Alltså grumlet, alltså att det blir för. Det tror jag med. Fördelen visst är väl där uppe, det är att du har lite lä. Du kan fiska kanske mer effektivt, men som sagt. Vi hinner ju ändra oss. Ja, vi kör på. Vi kör av det här först och sen ser vi. Ja, vi har tagit beslut att vi ska rakt över sjön. Vi har några utmaningar som vi vet att vi klarar där. Men vi kollade igen på kartan. Vi var ganska snabb. Och det ser jättehett ut. Det är inbuktningar, det är gräs, det är uddspetsar, det är precis allt. Det blåser så otroligt mycket motvind. Så nu ska vi in i land. 2 personer kommer gå och 1 person kommer ro. Jag ror, ni går. Så kommer vi att ta bort mycket vikt och vi kommer dit snabbare. Nu är det Schumacher! Rappala Schumacher! Fy fan, det är bra gubben. Rappala tar beslutet och rör sig uppåt. Det är 3 kilometer i ordentlig motvind och det kommer kosta både tid och det tar på krafterna. Ska det här vara värt det, då behöver fisket vara riktigt bra.
Jag har fisk. Ja, du har fisk. Har du lust att slänga i ankert? Ja, vänta. Jag måste börja komma. Har du lust att hova? Ja. Är du med? Yes. Tack. Man kan alltid räkna med en hedlig Mac-hybrid. Kasta, veva säger jag bara. Nu så får vi hoppas att Rappala har åkt till fel sida av sjön. Och gäddorna... Lägger 2 timmar på ro. Och gäddorna vaknar här. Det här var ju en fin gädda. 80. Ja. Gött. Båt med. No internet connection. Hejdå. Jag är för dåligt tränad, så är det bara. Jag vet det och det här är sjukt. Jag kommer inte orka! Det är inte långt kvar nu eller? Sen tar vi de här fiskeställena när vi driftar på vägen tillbaka. Slipper vi ro det här liksom. Ja, jag vet inte. Jag kommer inte orka gå. Nej. Men ska vi pröva ro istället då? Ja. Alltså för grejen är att om vi alla ska sitta i och ro, då tar det 100 år. Du ser på den här biten nu, det här har vi hunnit med på typ 13 minuter. Du får säga. Jag vet faktiskt. Yes, vi kör byte Bregottfabriken. Det är ju helt annat att ro när man sitter ensam i, det går så mycket lättare. Så nu knallar jag Mackan på. It's time for some crazy stuff. Jag tror att vi leder över Rappala. Och det är ju härligt. Men nu ska vi utöka ledningen genom att ta en fisk på ytbete. Det är en utmaning. Och jag väljer en riktigt härlig liten modell. Egentligen, det finns en större modell, hade lämpat sig bättre för gädda. Men det är ett sånt här propellerdrag. Plaskar skvätten, den går i ytan. Och jag har fått jättestora gäddor på det här. Det är inget dåligt drag där. Det här kan man få stora gäddor på. Så vi testar lite. Vi har problem här med att vi fastnar i gräset. Så det här kanske kan hjälpa. Nu måste de ju snart vara uppe. Ja. Yes. Fy fan. Jag tror ju vi tjänar ju på att få 3 stora gäddor. Ja, vi måste ha 3 stora gäddor, så är det liksom. Vi kör det. Fy fan. Jättestor! Ja. Nej, han lossnade! 115, lätt. Inga, alltså... Slänger du i ankare? Han tog mitt på... Nu har jag en till, jag har en till! Den är också stor, den är också jättestor. Är det någon idé att ta den här hoven? Ja, men det tror jag. Är du med? Nej. Jävlen! Shit. Den är stor. Men den är inte lika stor som den andra. Är du med? Vi provar. Ja, bra Holger. Bra gubben. Ankare i va? Ja. Alltså shit, det här var fan fucking mödan värt. Nu kör vi gubben. Fy fan vilken jävla reward. Vilken jävla reward alltså. Det här är så värt det. Ja, det är helt det är sjukt. så värt det. Ja, det är det. Fy fan, bra jobbat i vandringen. Jag fick vika ner mig på att gå alltså. Man är för kortbenad och korttjockad och kortfetad och för dålig kondis. Det är bara att erkänna. Man får krypa till korset. Ja, kolla! Alltså, vet du vad? Han må fan vunnit den där jävla stensax på sig skiten. Men han har ingen mustasch på. Nej, är du med? 86 centimeter. Det var väl värt mördan gå hit. Även fast den större kom undan, spelar ingen roll. Det är 3:e kastet. Nu börjar äventyret, nu kör vi. Nu jävlar kör vi. Och du såg den andra, den var mycket större. Mycket större. Alltså 110 lätt, alla dagar i veckan. Kontakt direkt
skönt med tanke på insatsen. Nu gäller det däremot att söka på fort för att Abu och Lawrence, de har satt kurs mot exakt samma mål. Nu går vi och släpper lite vikt i båten. Det går knappt framåt. Passa på att käka lite samtidigt. Så går vi här sakta längs land och följer Tobbe när han ror första biten. Så ser vi om det går lite enklare. Det blåser så in i jäklen. Kom Tobbe. Kolla, jättefin bollgräs. Ja, det här är... kolla vad mycket... Här står det ju stor gädda ju. Ja, nu! Jävlar, vilken fisk! Ankare. Han missar bete helt. Jag gör till kast på han. Japp. Han drog lös kroken, kanske. Mitt emellan där. Han kommer hugga igen om man... Mitt i gräset. Ja! Hov! Jag vet inte då. Ja, det är lugnt. Jag hovar. Ta innan. Ja! Bra Mattias. Bra Holger. Fyrdra mig baklänges. Här tog på ett annat ställe. Jag snirklade runt, försökte styra runt de här grejerna. Så stannade jag, bara kom man ut i gräset, bara smack. Alltså du är en jävla sjuk människa. Jag älskar dig. Ja. Det är så jävla nice. Kolla vilken vacker gädda, Jonte. Super duper fin. En supervacker 86a, välkonditionerad. Vår andra fisk. Nu är det en kvar för fullt papper. Och vi är på dem. Vi hade precis en till kontakt. Vi har kommit till ett ställe där det är jättemycket gräs. Och där är Simon tillbaka. Fy fan! Give me a hug. Mustaschen, shallow. Alltså den är så het för det här ändamålet alltså. Alltså vi ser Holgersson dem. Vill vi igenom här eller? Ja, jag tror inte de har fiskat allt det här. Nej, det tror inte jag heller. Men jag menar, du behöver inte ro runt allt utan vi kan ju bara gå och dra över båten om vi vill också. 1, 2, 3. Så. Vi bytte sida på sjön här. Här är det inte alls lika blåsigt. Och jag tycker det här känns hett. Alltså. Jag tror att det kommer landas fisk här. Ja. Nu är de igång alltså. Ja. Nej! Ja. Den var fin. Ja, det var fin. Nej! Jävlar! Såg du hugget? Ja, jag står bara... Den var inte så här iberstor. Men den var inte jätteliten. Du, där då? Nej, de hovar. Shit, de tog sig hit. Ja, just nu så bara står vi här i euforin och så bara ser vi hur Team A behovar en fisk. Jag tror han missar med hoven. Den var stor. Ja, den var 90 plus i alla fall. Va? Ja, absolut. Där, nu var den. Är fin. Ja. Nej. Lägg ner spöet. Ja, det är lugnt. Det är lugnt. Ja! Yes. Bra Erik. Man ska ha lite tur. Ja. Tror du var den jag tar? Han lossnade precis och så. Tror du det var den som högg eller tror du en annan? Det är svårt att säga. Coolt. Men det är lite definitivt bättre fisk. Det är någon centimeters uppgradering där. Ja.
Känns bra det här. Alltså vi är på fisken nu. Jag tror nyckeln, det var att komma ur vinden. Men eftersom det är liksom lite mörkigt vatten, det är väldigt liksom blåsigt här. Svårt för fiskarna att hitta draget. Jag drog på en extra liten sån här rasselkammare längst bak på betet. Och sen så rycker jag hem det under ytan och det verkar fungera. Riktigt fina fiskar man får på hybrid nu. När solen sitter fram och man ser de här små pockorna liksom. Ja, det där var nice. Ja, bra. Gå i gräs. Ja. Den här är bättre. Ja, den ser ut. Det är han. Japp, jag är med. Japp. Ja, det är han. Han är mycket bättre. Ja, japp. Snyggt. Det där är en bättre fisk. Ja. Nej, kolla vad sabbe han är. Du kan få, vill du så... Nej. Nej, okej. Eller vadå? Ja. Jag ska ta en kopp kaffe, ja. Vad fan, det är du som har fått den. Jag kan hålla i den här. Ja, jag har så mycket blåser i händerna, gosse, så det är helt jävla sinnes. Alltså det var sånt klapphugg, långkast, mustasch, Peter 22. Det är som vi, alltså vi provar runt. Men i slutändan, alltså det är det som gäller. Det är så jävla glödhet. Kolla på den här magiska gäddan någonstans mitt ute i fjällvärlden. Alltså jag är så lycklig. Jag är så jävla lycklig. Och där satt den för Team Rapala. Äntligen lite stolpe in på en av de större pjäserna. Nu är det fullt papper och för första gången i ledning. Jag sätter på ett ytpete nu. Så ger det en stund med det och se om man kan få i perfekt size för både gädda och abborre. Det har varit nice om jag hade fått en abborre alltså. Nej, Fullt med gräs. det där var synd. Ja. Högg den på gräset eller var det att du började lyfta draget? Nej, det var precis när jag lyfte draget. Ja. Nej. Ja, nu har man puls. 2 gånger precis vid båten. Jag ror nu så fort på vikingatiden. Så du vet, Tobbe sa ju i början att vi är aggressiva, rappare, det är bara liksom våld och allt möjligt. Det är precis vad det är. Vi ska fan minna snabbast dit nu. Och så ska vi ta en halv. Kom igen nu då! Det här är nog världens långsammaste fisketävling. Ja. Det är 2 liksom roddbåtar mot varandra. De battlar och kommer ner i forsen. Nu är det hett. Nu ska vi ta en halv. Jag har inte tid att slänga på vadarna så vi springer i förväg så kommer Tobbe. Ja, ha en! Jonte! Det är ju den här som är så bra. Alltså det finns ett drag i Rapala sortiment som är så sjukt bra. Det är en Shadow Rap Jack. Första harren. Bra Holger. Harr 5 cm extra. Shadow Rap Jack Fat. Alltså den är så bra. Alltså det här är, jag kan säga det att det finns typ inget bättre harrdrag än den här. Jag har lärt mig från grabbarna uppe i norr. Men nu ska vi fiska gädda igen. Lycka till nu grabbar! Eller jag menar skitfiske, förlåt. Fan sjukt. Kör han på något bete? Men jag tror att han kan ha haft wobbler eller något. Jag har den.
Jag har den. Den här är ännu större. En gädda eller? Jag vet inte. Måste vara en gädda va? Jag vet inte. Springa och hämta hoven. Det kan väl inte vara en gädda här? Jag tror bara en... Nej, det är inte sant. Det är en gädda. Ja. Det är inte sant. Nej, lugnt. Det är en gädda! Nej, det är en harr. En harr. Hur fasiken vilken harr. Fin gädda på liten spinnare. Det var ju inte vad jag hade väntat mig, men wow. Allt kan hända. Allt kan hända, kolla. Superfin. Där hade man verkligen tur med tafsen, vill jag säga. Måste ju gå och få en harr här. Eller hur? Så. Klart. Jag vet fan om man ska upp så här långt i forsen. Fattar inte han kunde få en direkt alltså. Nu har han. Nu sitter han! Nu sitter harren, Olgis. Jag var tvungen att adjusta lite. Så jag fiskade för mycket i bakvattnet. Och se här. Här kommer den. Det här är ingenting annat än en vacker Timalus. Alltså timjan. Exakt samtidigt som du hade den så hade jag på en gädda som slet hela linan. Den här killen, han är lite vild. Vi låter han gå. Så. Det jag gjorde fel. Fiskade för mycket i bakvattnet de första kasten. Man skulle verkligen ut här i stenskrovlet. Bara låta spinnan dansa bakom stenarna. Och sån här hedlig droppen är riktigt bra på att fiska riktigt strömmande miljöer. Det tog inte många kast. Nu har vi i alla fall ädelfisken, Erik. Nu har vi ädelfisken. Nu måste vi ut. Hoppa ut i båten. Nu åker vi ut och så försöker vi ta gäddorna nu. För de här måste få stryk på gäddan. Och köra lite popper med. Gädda, popper, borre. Kom igen nu. Nu kör vi. Erik. Nu kan vi bygga ett hemmagjort drag också. Ja. En varsin fin harr är fångad i forsen, men tiden tickar på och utmaningarna de blir viktigare och viktigare. Efter ett noga materialval av Tobbe så går de rakt på nästa utmaning. Att bygga ett bete. Oj. Sådan. Va? Nu ska vi se om man tar. Both side. Figure 8. Ja! Figure 8! Figure 8! Alltså det är helt sjukt! Jag tror han... Men du, hur var hoven nu, Jonte? Ja, jag är på väg. Men hur coolt var inte det? Han följer in, jag sa nu ska vi kolla om man tar på figure 8. Andra varvet kom han och klöpp. Helt sjukt alltså. Jag har tagit en 9-6 på figure i Kanada. Men jag har aldrig tagit en här i Sverige på sådär visuellt liksom. Jag ska göra ett eget fiskedrag här. Det kommer nog bli sjukt bra där, tror jag. Ska se vad vi hittar på. Funderar på att göra någon form av tail. Nu har jag skruvugglor. Jag har lite superlim. Jag har den här fina träbiten jag tällt till. Det är bara i med ugglor. Och så gör man ett skönt bete liksom. Det här är vrålhett. Nu vet ni, blir det en hedlig tail. Jag har faktiskt mitt personbästa på tail på 16,4 kilo. Och den gjorde jag själv. Jag gjorde otroligt mycket tails en gång i tiden. Och det är inte så svårt. Man bara täljer en liten kropp. Och så sätter man på en svans. Och så vevar man den här sakta. Och då brukar gäddan ofta hugga på draget. Böjer vi till den så. Kommer den gå perfekt. Och så lite bly på den. Då är vi med i matchen. Det lovar jag. Both side! En till typ 90. Den där var lite finare. Ja. Jag gjorde spinnstopp vid båten, han kommer bara inhalera. Så här har de varit. Alltså just
typ, eller snart i alla fall. Ja. Kolla vilken stor fisk. Vi lägger i ankaret. Det där var en 100-ring. Lätt. Alla dagar. Ja, det var det. Du har helt rätt. Helvete. Ja, men han, den där var ju så sugen så han kommer hugga igen bara jag träffar han. 100%. Den här kommer hugga igen. Så är det. Nu är det tailfiske. Det är inte så komplicerat. Det handlar mycket om att ofta veva, jämnt tempo, lite spinstopp, lite knyck. Som gäddan på något sätt tycker det är så här jätteintressant att den där tailen bara kommer där och går supersakta fram i vattnet. Så att det här är, tycker jag då, ett bete som man ska ha lite tålamod med och gärna ligga på ankar. Nej! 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 Där. Varför bet den på åran? Gjorde den? Såg du det? Nej, jag gjorde så. Den var typ framme på åran och gjorde något. Nej, det var så nära att jag skulle få... Den var ganska stor ju. Eller? Den var ju typ så här 80 plus ju, eller hur? Ja, jag såg inte det. Du har ingen... Jag har 2 på en gång! Jag har 2 på en gång! På den här sidan. Ta den där, ta den där. Ja, vänta. Så. Det där var det sjukaste jag sett. Jag har aldrig sett det i hela mitt liv. Jag hade 2 gäddor på draget på samma gång. Jag hade på riktigt. Det satt 2 gäddor fast på tailen samtidigt. På en krok. Det där... Alltså du, det finns ingen som du. Det finns ingen som du. Alltså det där var helt sjukt. Hörrni fiskevänner, vill ni ha den här fina Jukkasjärvi-kreationen? Skriv en kommentar, du är med i utlottningen. Vinnaren dras nästa vecka i samband med nästa episod. Hörni, det där var riktigt skönt. Jag tror faktiskt inte att Rapala fixar den här challengen. Det borde ju ligga i Rapalas blod att bygga beten. Rapala, han var ju en gammal finne som han byggde ju betena från början för att liksom han behövde mat på bordet. Och så märkte han att ett bete som simmade som en skadad löja, det var det som liksom gav mest fisk. Och så till slut gav det upphov då till den här originalwobblen de har, som han klädde med folie från chokladpaket. En borre? Nej. Va? Nej. Det var lite större gädda. Ja, det var ingen stor i alla Nej, fall. det var det inte förresten. Men jag tror det var en abborre. Jag kunde göra ett långt kast utan något. Det här är ju ingen något alls nu inåt här, inte. Eller det är något, men det går att kasta. Nej, jag är losta. Är det Peto? Nej, jag lossnar igen. Han kommer. Han var liten, va? Det var nog en upgrade allt. Helt sjukt. 3 gånger. Du Erik, jag tror vi ska glida ner lite här. Jag tycker det har varit lite kallt faktiskt. Ja, det är 1 meter djupt här just nu. Så vi använder oss lite av att kolla på SizeScan och sen så passar vi på att logga med en portabel väska med ett litet litiumbatteri, 9-tums skärm. Och sen så kan vi bygga vårt egna sjökort. Nu är den generellt väldigt jämngrund, men sjukt smidigt att se de lite djupare potterna. Ja. Det blir ju så liksom. Där. Snyggt! En liten, va? Jag vet inte hur stor den är, men... Jag måste bara komma ner så att jag kan hjälpa dig att hova. Är ni okej? Yes. Snyggt! Tobbe. Mac Hybrid is on fire! Hoho! Det nappar på alltså. Det här är 85 cm. Vi uppgraderar oss. Det gäller ju som sagt i fiske att hitta zonen. Och man ska inte ge upp bara för att
tufft i början. Alltså vi hade jättetufft, det blåste, det var fel. Vi fick inte till fisket och så kommer vi upp här. Vinden lägger sig, vi ser gräset. Och vi börjar också hitta betena och nu kommer fisken. Snyggt Tobbe. Nice. Det är inte många tillfällen i mitt liv jag har inte hört ett ljud på en hel dag. Jag har inte hört ett enda flygplan, inte en bil. Jag har inte hört ett enda ljud från en maskin eller människa så länge vi har varit här. Det är jäkligt coolt alltså. Helt fantastiskt. Kört den Whopper-ploppen ett bra tag nu. Så testar den lite mer. Det är väl en blandning mellan en poppe och lite mer skipping. Så den, sen nästan en walk to dog. Så den går lite sida, skvätter lite vatten. Fortfarande bra storlek så att kanske få både gädda och abborre. Åh, nej! Tappar den! Första kastet här, den tasslar upp det. Första kastet med nytt bete. Och det kommer en gädda och smäller direkt. Men ta den igen. Eller ta en ny. Ja. Eller om vi ska gå upp lite mot den kanten in där. Bra Erik. Jag pausade. Han sitter så löst. Är du med hoven? Ja. Så ja. Bra jobbat Erik. Jag stod och pekade upp dit, pausa betet och den bara kom upp och smackade. Men det är ju verkligen som ytbeten. Man brukar säga det att man måste liksom låta det bli en ring runt betet. Ibland när man pausar, låt ringen bli typ 1 meter. Då är pausen lagom. Ja. Så att man inte... Det där var viktigt Erik. Ja. Bra jobbat. Vi har ändå nött på bra med ytbete. Det är inte den största, men den är så jäkla värdefull. Nej, fantastiskt. Fortsätt fiska. Ännu en utmaning är avklarad av ABU Lowrance och alla som fiskar ytbete i hårda vindar vet hur tufft det kan vara. Men nu har de bara en utmaning kvar. Med en timme kvar av dagen måste lagen nu släpa och ro sig tillbaka mot helikoptern. Men den här gången i medvind. Ja, så hade de... Fisk! Håll i! Japp. Hoppas det är en abborre. Ja, det är en borre. Har du hoven? Ja. Är du nära eller? Nej. Ja, vi körde lite trolling. Klassisk bonnatrolling på vägen hem och så small det på. Kanske är det en abborre så har vi en extra point här. Ja, där är det. Kom igen. Jävlar vad stark han var. Ja. Jajamensan. Yes. Härligt gubben. Ja. Oj, Holgers. Det där är jättevacker borre. Alltså, vad händer i mitt liv? Alltså, vad är det här? Kolla. Vilken snygg borre. Alltså, shit. Kolla nacken. Ja, jag ser. Shit. Tack för 5 poäng, kompis. Nu är det ju bara för oss att ro så fort vi jävla kan ner till gäddgräset. Ja, faktiskt. Vi går ner och tar exakt samma ankring. Här typ, eller? Ja, det här blir bra. Lägg i här. Ja. Det här man tar dem. Ja. Nu ska det fiskas gädda igen. Snå han driften en jävel. Där, jag har en. Nej, först han gör. Gör inte! Bättre eller? Hoven! Jag tror att den här kan vara stor. Jag tror den är helt okej.
Är du med? Bra Tobbe! Snyggt! Yes! Snyggt Tobias! Ja, det var bra. Kul! Vi är tillbaks på stället vi fick vår första gädda på i morse. De där lurifaxarna i Team Rappala med sina finska fasoner försökte hinna före. Men de visste inte riktigt vart det var och vi åkte om dem och jag tror att det här är en uppgradering. 85 härliga centimeter. Vad tyckte ni om den, grabbar? Snyggt! Snyggt! Du vet, det var ju ingen uppgradering, men det är ju en gädda. Det är ju frågan som sagt, det är inloppet annars, hur det ser ut. De var väl aldrig inne i själva ån. Nej. Jag kan tänka mig att dra in och köra något kast i ån sen. Ska vi backa före dem? Erik? Vi racear med dem in och bara... Ska jag försöka ställa mig upp försiktigt? Mitt i. Ja! Bättre? Nej, den är liten. Säkert? Ja. Tror jag. Ska vi säga till annars? Vad händer? Jag börjar bli nervös. Den är bra. Den är bra. Den är bra. Det är en upgrade. Det är en upgrade. Yeah! Du, ta den här nu så gör jag några kast till så tar vi en till. Det är väl en kvart kvar tills vi in till land och vad heter det? Packa ordning innan helikoptern kommer. Ja, vi har fan inte riktigt haft flyt att vi har fått de där 90-plussarna alltså. Det är ju inte slut än dock. Här kommer det ju strömdrag. Det är uppgradering. Det är uppgradering. Wow. Bra Erik, bra. Snyggt. Sista sekund. Kom och bara slukar den precis. Both side. Vilken avslutning. 90 centimeter. De fick en fin med, men den här gjorde mycket. Kan vara sjukt viktig. En fantastisk dag på fjället är över. Rappala, de avslutar som ledare med 283 cm och 275 cm för ABU Lowrance. Det är väldigt jämnt och det bäddar för ett spännande nästa avsnitt där helt nya utmaningar väntar. Så. Vi har en riktigt cool sjö här. Ja, det är lite för grunt tror jag. Vad fin, vad fin. Det här är livet! Mitt i vildmarken får gå och jaga gäddor. Nu, det här är stort. Det här är stort.